Örebro Hockey Play presenteras av Tandvårdshuset på Storgatan 8 i Örebro. Restaurang Sapore samt Epiroc. Ja Robin, det här var en härlig seger. Ja, absolut. Den satt långt inne som sagt, så jag tycker det går lite upp och ner under matchens gång. Liksom tycker att vi kommer ut starkt för att inte ha spelat match på nästan 2 veckor och gör det riktigt bra tycker jag första perioden. Sen tar de över lite andra perioden, sen tredje perioden lite upp och ner. Men som sagt, det är skönt att vi kunde ta 3 poäng och det är det som gäller nu slutet av säsongen. Ja, vi hade inte spelat match på länge och kommer ut och göra en stabil och stark första period. Berätta lite om hur du uppfattade matchen. Nej, men som jag sa, lite upp och ner. Jag tycker vi har haft bra veckor här inför kvällens match. Där vi har tagit hand om kropparna, haft lite ledighet och samlat på mycket energi liksom, och sug. Man kände redan i gruppen att alla vill spela match, liksom, att alla var taggade inför matchen. Så det var skönt att kunna ta 3 poäng och ge lite ännu mer energi till gruppen. Du fick själv sätta det förlösande 3-2-målet där med bara några minuter kvar. Berätta om känslan när pucken gick in. Nej, otroligt skönt. Som sagt, jag hade ett ganska bra läge lite tidigare under matchen där jag missade nästan ett öppet mål. Så det var skönt att få revansch på det och framförallt ett avgörande där. Det blir långt till nästa match igen. Färjestad i grundseriens sista omgång. Hur laddar vi upp inför den? Nej, men det gäller att återhämta sig som vi har gjort de här senaste veckorna. Återhämta sig, träna bra liksom, och ta hand om kropparna och samla på oss mycket energi för att komma ut lika bra till den matchen. Härligt Robin, stort grattis till 3 poäng och njut av segern. Tack så mycket.